Då så är presskonferensen över. Huvudtränare efter plus 1 år, Kenta Johansson står bredvid. Grattis och välkommen tillbaka. Eller vad ska jag säga? Ja, du får säga vad du vill. Det känns eh, jätteroligt. och eh, Med det stödet som vi har haft bland supportrar, sponsorer och hela stan så känns det som att det finns förutsättningar för för oss att ta nästa kliv och försöka etablera oss ytterligare. Var det givet att, att skriva på ett nytt kontrakt? Nej, utan det var inte givet men med de förutsättningar som jag nämnde nyss och med förståelse från min fru så tycker jag att det var... Sen blev det givet. Och, eh, det finns en bra grund för att det ska lyckas. Hur blir det nu då? Kommer frun också flytta hit till Örebro eller? Det kan hon inte, nej det kommer hon inte att göra utan hon blir kvar i Göteborg ytterligare en säsong. Sen får vi se vad som händer. Spännande. Ja. <laughs> du Kenta, vad säger du om året här nu då? Din, din första halva säsong i Örebro Hockey? Eh, jag tycker vi, vi började bra, om jag ska ta matcherna vi hade där. Och... Sen fick vi en liten dipp tyvärr. Sen kom vi tillbaka på ett bra sätt men vi vann lite fel matcher. Vi hade lite häng på HV71 bland annat. Och vann fel och förlorade fel och så blev det ett glapp igen. Och sen var det bara att inrikta sig på, på kvalserien. Och, och det vet vi av hävd att det inte är inte det lättaste. Än fast vi kanske hade bland de bättre lag alltså på, på, på pappret så. Det är inte så lätt som många tror. Men vi grejade med bravur tycker jag och var klara för SOL två, två matcher före slutet så att säga, så man slapp bli indragna i, i slutstriden. När det, det kändes otroligt skönt och det är väldigt starkt gjort. Och en stor eloge till grabbarna som lyckades knyta ihop det på det sättet. För Det är nästan en tuffare, eh, tuffare grej att hålla sig kvar som favorit än att kliva upp? Ja, det är en annorlunda känsla också. Jag har varit med förut som tränare i båda rollerna och det, alltså det är kanske är mer glädje när man, när man går upp och klackarna i taket. Men när man kommer uppifrån så är det en mer en befrielse och en lättnad. Du, nu väntas det lite semester. Några av killarna har redan dragit. Du ska iväg och spela VM. I curling? Nej, i tennis. Ja veteran-VM. Det är lite motionsveteran-VM får vi kalla det. Men... I, ja, i USA. Det ska bli jättekul. Jag ser verkligen fram emot det och jag kommer att leta grusplanen nu. Det är väl det som står på tapeten för mig. Ja, vad jag har hört så är det grönt grus som gäller. Det är grönt grus, ja. Men det är svårt att hitta i Sverige. Det är vanligare i USA. Vad, vad tror du om dina chanser i eh, VM? De är nog inte för stora men det är jätteroligt att få vara med. Jag har varit med 2007 jag var med i VM i Turkiet. Tyckte då. Och det är väldigt bra spelare med, så jag, jag är glad om jag får, får vinna några bollar. Jag önskar dig lycka till. Tack så mycket.